Tjenare och välkommen till den här nya videon. Jag hoppas du är lika taggad som mig. Är du helt ny på den här kanalen? Välkommen hit. Glöm inte att trycka på prenumerationsknappen. Och till dig som prenumererar, glöm inte att trycka på den här ringklockan för att få notifikationer över när jag lägger ut, helt enkelt. Det är dags för Ekolive som titeln lyder. Har ni missat förra avsnittet är en länkad i beskrivningen, så det är bara att checka in den. Och ja, vi kör igång med dagens avsnitt och lilla Håkan är redan ledsen. Och som jag nämnde i förra avsnittet så skulle jag eventuellt göra en liten experiment. Hur lång tid tar det tills mina gubbar reagerar själva och tar hand om ungen? Och jag är lite nervös för att det kan hända så att han blir omhändertagen. Och det blir inte bra. Men strunt samma, säger jag bara. För att ja, det blir vad det blir. Ja, hans liv är i era händer. Vi startar igång och ni kanske ser att hönshuset är borta. Och jag tog bort den eftersom att det tillhör inte Ecolife. Och jag vill faktiskt bara fokusera på Ecolife. Spelet, även fast jag skulle, ja, jag vill spela med hönor, men vi fokuserar på själva Ecolife. Vart är du, gumman? Du är där och går i regnet som ingenting. Vi behöver ju rota i container. Som ni ser har vi bara 1900 simdaler kvar. Och ja, har någon slängt någonting? Det går inte för att det är tomt. Ja, vi har inte längre, vad heter det där, soptippen som vi hade innan. Just det, jag kom på även att vi måste ju rösta om, här. Rösta, vi måste rösta, det är viktigt. För att om vi inte röstar så kommer det se så här skitigt ut överallt. Så det är väldigt viktigt att vi bidrar så att vi alla lever miljövänliga. Så att det ser förhoppningsvis finare snart. Vad mer ska vi se här? Återvinningsinitiativ. Varför lägga dina sindal på något du kan skapa själv? Varför kasta bort bla bla bla? Vi tar den här. Elsparning. Vattenbesparing kan vi också ta. Oj, jag har 629 röstpoäng. Så vi kan ju göra så här. Förhoppningsvis kan vi rösta så där. Föreslå avskaffande. Åh, vänta, vad hände? Vad hände? Nej, vänta. Åh, jag råkar spola. Jag tror man kan säga till människorna här runt omkring att rösta rätt, typ. Handlingar. Det var evigheter sedan jag spelade. Jag vet att man kan liksom influera på röstintervjuer om tjänster. Va? Vi måste testa det här. Det här är så roligt. Jag kommer av mig vad jag egentligen skulle göra. Men medan som går till henne. Här. Övertala. Ja, elsparning, vattenbesparning. Okej, okay. Ja men då sa, men härligt. Uppnå 7 i föräldraskap. Oh my god, vår experiment är igång och Tony verkar vara en bra pappa typ. Fast han är trött på ungen. Jag hade också tänkt faktiskt att jag kommer inte orka så snart. Jag kommer inte orka höra det här. Vi går till henne istället. Varför vart det minus? Vem är du, snobb? Jag missar när hon intervjuar. Alltså snälla, jag måste fokusera. Vi går och röstar igen. Är du hungrig eller? Åh, herregud. Det ger mig vad heter det? Ja, vänta. Vi höjer här. Vi har ändå massor poäng. Star Wars vibbar tänkte jag säga. Att det ger mig Star Wars vibbar. För att hon är också så där. Flay vill bara äta typ. Känns det som. Okej. Okay. Oh my god. Okej. Okay. Jag kan inte spola nu. För att han står. Alltså kolla här. Han står här och dagdrömmer. Istället för att ta hand om ungen. Det kommer här.
Ska vi se vad det står. Flaskmata. Okej, okay, det är bra Tony. Nej, bebisen vill inte. Alltså, känner han inte lukten av bajs eller? Ja, min. Hörrni, han byter blöja. Jag kanske inte behöver hjälpa dem med ungen. Nu ska Tony sova. Okej, okay, det är bra gjort. Okej, okay, hon ska äta. Sen borde hon också sova. Plantorna håller på att komma. Ja, men det här blir väl bra, hoppas jag. Eller vad tycker ni? Och just det, vi skulle också leta efter Vickis mamma. För det är också en del av den här serien. Att se om vi lyckas hitta hennes mamma och återförena dem. Ja. Och sen har ju den här bröllopspaketet, eller spelet har ju redan kommit för 100 år sedan. Det innebär att vi kan använda den om de väl gifter sig. Så det här kommer bli så himla kul. Det är så mycket vi kan göra. Vi skulle spara el och du lyssnar på musik. Gumman, nej tack. Och de här, jag har inte lärt mig det här än. Vi har i alla fall sparat lite vatten och el, vilket är great. Jag tänker att vi måste, vad heter det? Uppgradera de här. Åskledare, nivå, eko 6. Det här lärde jag mig sist jag spelade. Vi behöver eko-uppgraderingsbitar och det får man genom att man återvinner grejer här. Men det är inte så lätt, för det är inte alltid man kan återvinna grejer. Barnet gråter och Vicky gick upp. Vad härligt! Tony, snälla, fixa det här. Laga så snabbt som möjligt. Är det något mer som behöver lagas? Nej, han ska göra rent dem. För det här drar också el, om jag förstår rätt. Att det här står bara och tickar el typ. Plocka reservdelar, älskade min. Jag vågar inte ens gå in. Ungen är bra. Alltså hallå, det här går ju jättebra. Nej, jag skojar. Huvudvärk med ungen, jag orkar inte. vi lägger den här i katalogen och ser om vi kan återvinna. Återvinna från katalog. Ja, det går. Härligt. Kan det gå att återvinna? Tony, barnet gråter. Nu ska vi se hur lång tid. Vänta, va? Brunhönan kunde inte hitta sin hönskor. Men va? Jag tog ju bort ungen. Eller ungen hönan. vad håller jag på med? Vad säger jag för något? Ska vi se här. Måste vi plantera? Jag får ju huvudvärk. Snälla, ta hand om ungen. Hur länge ska vi göra den här lilla experimenten? Jag vet inte. Jag vet verkligen inte. Återvinn mer grejer. Vi kan återvinna trasiga föremål. Den här är ju typ trasig. Vi har inte mer grejer som är trasiga. Typ den och den. Sen kan vi väl gå till container igen och se om man kan dyka efter fynd. Och hon är ju... hon tycker det här är kul. Superbra. Bra där Tony. Hur lång tid är det tills ungen växer? Kan man se det? Det går inte. Ja. Jag vet att, alltså, nu var det ju länge sedan jag gjorde hennes makeover. Men om jag skulle spela nu i rätt tid så skulle det inte vara länge sedan. Men nu är det länge sedan. Och jag skulle faktiskt vilja se henne i längre hår. Vad tycker ni? Ni får jättegärna skriva i kommentarsfältet. Men det kommer nog dröja kanske tills jag gör en makeover. Lite dumt att göra en till makeover-video på henne. Nu när jag nyligen, eller
nyligen gjort makeover. Dyk efter fin, dyk efter måltiden. Nej men usch. Håkan är grön, Tony är grön. Det är bara hon som inte mår bra. Okej, kolla, vi hittar det här. Vi hittar bord. Jag kom på att mitt huvud är i vägen. Så ni kan ju inte se vad vi hittar. Men vi hittar lite grejer. Tony pratar med plantan. Och ja, det här blir bra. Då fortsätter vi att dyka efter fynd. Ja. Hennes hygien är inte det bästa. Men det gör inget. Det gör inget. Det här är så värt det. Oh, vi hittade en cykel. Eller hade vi redan en cykel? Jag tror... Nej. Vi hittade en cykel. Bra där. Tänk om det var så lätt att hitta grejer. Ja, nu är det slut. Cykla. Vi cyklar till den här sidan. För här finns det också container. Det är lite tråkigt man måste cykla så långt bort. Men ja, jag får motion. Och jag för mig att i förra avsnittet så sa de. Kommer hon gilla att träna? Nej. Det gick ju inte. Bra, då cyklar vi hem. Gå hit. Nej, men cykla. Snälla. Ta den. Cykla hit. Oh my god, vad jobbig hon är. Har jag ett badkar ens? Ja, det har jag här. Åh, lilla Håkan sover. Men snälla gumman. Normalt att cykla in på badrummet. Eller i badrummet. Vi flyttar ut den hit istället. Men jag tror vi har det ganska bra. Alltså, jag är överraskad. Jag trodde att ungen skulle typ skrika hela tiden. Och de skulle inte göra någonting. Men jag tror Tony vet om att jag experimenterar nu. Hade han inte vetat så skulle han strunta i det. Oh, vi kan sälja de här. Oh my god, hörni. Vi kommer ha så mycket pengar. Och när tar den här serien slut? Är ju frågan också. Den här serien kommer ta slut när, för det här är en Rack to Riches. Så det är när vi har gått med pengar. Och tanken är att jag ska göra en lyxig containerhus i det här området. Och det är då vi avslutar serien. Och det är ju... Nej, vi måste laga. Det är ju om en stund. Och sen vill jag ju självklart klara av den här ambitionen. Men jag kommer inte fokusera på Tonys. För att han har datorgeni. Utan jag kommer göra det på Vicky. För att det är hon som är huvudkaraktären i den här serien. Okej, rösta på kvarteresinne 2 olika gånger. Men vi har redan gjort det. Ska vi rösta igen? Okej, skynda dig så att inte vi läcker någonting. Och här ser allt bra. Det här går ju bra. Jag funderar på om vi ska skaffa fler såna här vindgrejer. Men rensa ogräs. Vi har ju trots allt pengar. Men om vi typ uppgraderar. Då kommer det bli att vi... Vad heter det? Kanske tjäna. Jag vet inte. Jag har inte kört den här. Utan jag upplever allting tillsammans med er. Och ja, vi får väl se. Om man uppgraderar att det blir bättre och det fångar upp mer el. Smörjande växellåda, åskledare, självsmörjande växellåda, åskledare. Jag måste gå upp i händig. Och jag är nummer 4. Ja, okej. Okay. Du då? Du är händig. Oh, vänta lite, han kan uppgradera. Nej, jag behöver grejer. Standard kan man köpa. Undrar om man kan ringa typ och köpa. Vänta. Shopping. Köp. Bläddra. Nej, det här är ju det där. Ja, jag tror vi behöver dator. Ofta han är händig 10. Tillverkning med. Wow. Han
kan tillverka grejer. Vad roligt. Jag läser tyst för att jag vill inte läsa högt. Varför fixar inte du det här? Hallå? Rensa ogräs. Okej. Bra där, gumman. Jag tror du måste sova. Just det, hon har jobb. Jag glömmer bort att hon ska jobba om 2 dagar, så det är ingen fara. Tony däremot, när jobbar du om 3 dagar? Färdighet logisk. Okej. Oh my god. Loppmarknad. Nej, ungen vakna. Gör något. Sådär. Alltså så mycket grejer som kommer. Det här är livet när man har förälder. Man lyckas inte sova fullt ut. Ja, hon hade redan mat där. Kan man återvinna det här? Lägg i katalogen. Så. Alltså, Tony gör ett bra jobb här. Vad står det här? Jag läste på nätet om en artist som uppträder på loppmarknaden. Det är tydligen något alldeles särskilt. Vill du följa med och kolla om det stämmer? Nej tack. Det är synd att man inte kan gå iväg med ungen. Det skulle varit perfekt. För då skulle vi slippa höra honom och gråta. Oh my god. Han väljer själv att flirta. Åh. Oh. Love is in the air. Åh, ät. Ja. Vi återvinner från katalogen. Den här är ju katastrof. Där kan vi återvinna. Alltså, vi har inte så mycket grejer. Jag hade ju tänkt att vi kanske kan öppna upp en affär och sälja där vi hittar. Alltså, de inte trasiga grejerna. Men det får vi se liksom. Jag vet inte om det räknas som fusk. Det är ju från Ecolife. De här föremålen vi hittar. Alltså hur vi hittar dem. Men det är ju inte Ecolife-spelet liksom. Ja, det var att man funderar så här. Wow. Prata bebisspråk. Vi ger henne typ någon dag till, eller han, och sen så tror jag nog vi får växa upp honom. När du är klar med den så måste vi, vad heter det? Rösta. Vi röstar. Hon står och pratar med ungen som är ledsen. Nu ska vi se hur lång tid det tar för Tony att komma och ta hand om barnet. Lilla Håkan. Jag skolar. Han funderar på att flirta med henne istället. Oh no. Vart är det Tony? Här ignorerar vi barnet. Okej. Okay. Oh my god. Barnet gråter. Hon ska ligga och sova här. Oh my god. Årets föräldrar. Oh no. Hon bara, barnet gråter så mycket hemma så jag måste sova utomhus. Nej. Hallå. Jag har glömt ta bilder. Hallå, vi tar lite bilder på dig. Hello. Så. Barnet fortsätter att gråta. Hon gör sit-ups. Tony, vad gör du? Ingenting. Jag tror de har glömt bort att de är föräldrar. Jag är lite orolig. Nej, stackarn. Jag får sån skuldkänsla just nu. Ni måste omfamna bebisen. Oh no. De är där borta och pratar och flörtar och glömmer bort att de har barn. Och så det här. Känna en nära förbindelse. Åh,
så kul. De är här och flörtar, hörni. Alltså, jag vill inte att de tar Håkan. Jag måste hjälpa till. Min mamma instinkt säger till mig att det är dags att hjälpa Håkan. Vi ammar. Jag måste hjälpa till. Jag kan inte fullfölja den här experimenten. Jag får sån skuldkänslor. Det har gått timmar och han har gråtit och gråtit. Sysslolös. Den existella sorgen över att inte tillverka något börjar göra sig påminn. Okej. Okay. Oh my god. Stackars barn. Stackars barn. How dare you, Vicky? Du måste visa kärlek. Du måste ge den mat. Och jag blir så nervös för att det kan hända ibland att man inte ens får en varning över att socialen kommer. Och då är det kört, hörni. Åh, lilla bebisen. Vad står det här? Studsa. Åh, hon är bara nivå 3, hörni. Jag trodde hon var hade högre nivå. Han hade i alla fall nivå 7. Så, bebisen mår bra. Jag hoppas att folk har slängt sopor för att vi behöver dyka efter fynd. Tony, vad gör du? Men va? Vad händer? Okej. Lite damp hade hon. Såg ni? Ett monster. Igen! Va? Alltså, vad händer? Hennes sanna jag kommer fram till liv. Alltså, vad händer? Det är någon bugg här i spelet. Monstret följer efter Vicky. Oh my goodness. Vad ska vi göra? Alltså, du får väl komma på själv att du måste gå på toan. Snälla någon. Och Vicky går jättelångsam. Hurry up, honeyboo. Jag har saknat det här. Jag har saknat att se henne rota i skrot. Vi hittar pengar. Dyk efter fin. Alltså jag gör massor så här, dyk efter fin. Oh no, the baby is crying. Och Tony vägrar gå hem. Hörru du, ungen gråter, kom hem. Gå hit. Nu ska vi se om Tony reagerar någonting. Han blir attackerad av humlor. Alltså du är här inne, hör du inte barnet gråta? Du ignorerar honom. Det är inte bra. Jag blir besviken på honom. Och han är i alla fall nivå 7. I föräldraskap. Och vi hittar lite leksaker. Som lilla Håkan kan få. Om vi har kvar honom. Vad gör Tony? Nej. Han bytte inte blöja. Men vad håller du på med? Nej, nej. Vad händer nu? Våga läsa. Brunhönan funderar på att ge sig av på grund av bristande skötsel. Vad snackar de om? Jag är ingen höna. Oh no, vänta lite. Säg inte att jag är en höna. Nej. Vad är jag för människa? Höna. Jag har en höna. Va? Oh no, vänta lite. Nu ska vi se här. Måste jag köpa en sån där grej som boys för att jag som oroar mig över barnet och så kommer det om någon höna som jag vet att jag sålde men helt plötsligt är den tillbaks. Varför? Vart är den här? Vi måste tyvärr köpa det här.
ödet ville att jag skulle behålla hönan. Sorry! Sprid. Så. Hönan. Ja, jag vill inte heller ha hönan. Men av någon anledning så sitter den fast hos oss och vill vara kvar. Okej. Vicky? Nej, nej. Ja, det är slut med fynd. Då måste vi gå till andra sidan och dyka efter fynd. Det här är så mysigt. Åh, gud. Stackars henne, jag vet. Jag bara hoppas på att det spöregnar så att vi kan duscha och spara vatten där. Men varför har du musik? Stäng av. Jag tänker att vi ska göra så här. Går hem, hjälper henne nu för att hon har andningshjärna. Så jag hjälper henne att liksom vägleda henne till att duscha eller bada och gå på toa. Frågan är om man sparar mer vatten om man duschar än om man badar. Vad tror ni? Har ni märkt någon skillnad, ni som spelar? Det skulle jag faktiskt vilja veta. Skriv i kommentarsfältet om ni ens har tänkt på det. Jag tror inte man har tänkt så mycket på det faktiskt. Åh, det tar evigheter det här. Ska vi se. Vi hade 2 på lagring och nu har vi 0. Vi går ner. Minus 13,12 per dag. Vad händer? Vad är det som drar så mycket el? Jag har det här för att spara el. Det, alltså, va? Vad händer? Jag tycker inte vi använder så mycket el. Oh, the baby's crying again. Jag tror vi måste skaffa fler såna här så att vi kan bli plus. Men undrar hur många vi måste skaffa. Det här ser ju inte ens fin ut. Hur ska vi ha liksom vara ekovänliga när det här funkar inte? Okej. Så. Nu ser vi om vi går i plus nu. Ja, nu går vi på plus. Hurray! Va? Vad är det här? Vad ser på värde på alla färm på tomten? Alltså, ursäkta mig. Det enda vi betalar det är tomtskatter. Hur vill de att vi ska... Om jag tar bort de här elgrejsamojsen, då kommer det där gå ner. Men då kommer elen gå upp. Ingen logik alltså. De måste tjäna pengar på oss. Ej. Jag tar hand om plantorna. Jag är så besviken verkligen. Vi har till och med de här solpanelerna. De borde ju också bidra till bättre el. Gå snabbare så kissar inte du ner dig. Hon är jättetrött. Kolla nu när hon ska lägga sig och sova. Hon sover i badkaret. Hallå, det är så man kan drunkna. Hon kommer, jag ska hjälpa henne här. Sov. Och barnet kommer börja skrika när som helst. Jag hjälper Tony här med. Ja, jag sa ju det. Jag sa det. Hon bryr sig inte om barnet. Vi hjälper barnet här. Vicky, sov nu. Vi får låta det vara så här. Det var allt för den här avsnitten. Och ja, jag vet inte om jag failade det här experimentet med ungen. För att jag tror nog att de skulle ta barnet. För att ni såg ju själva. De gick ut. Lämna barnet hemma.
Och valde istället att sova i en parkbänk. Eftersom att de pallade inte vara hemma och höra barnet skrika. Ja, så kan man också göra. Tyckte ni om den här avsnittet? Glöm inte att tumma den. Och glöm inte heller att trycka på prenumerationsknappen. Så ses vi i min nästa avsnitt. Ha det så bra. Hej då. Bye!